Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Att lyssna är mycket viktigt när du lär dig svenska. När du lyssnar hör du hur orden uttalas. Du lär dig hur meningar låter i verkligheten. Genom att lyssna ofta blir det lättare att förstå svenska. Du lär dig nya ord utan att tänka för mycket. Du börjar känna igen vanliga uttryck. Lyssnandet hjälper dig också att prata bättre. När du hör språket många gånger blir ditt uttal tydligare och säkrare. Du behöver inte förstå allt. Lyssna lugnt och försök förstå helheten. Med tiden blir det lättare. Lyssna, repetera och lär dig steg för steg. Kapitel 1. Geppetto, drömmen om ett barn. Geppetto var en gammal snickare som bodde ensam i en liten stad i Italien. Hans hus var litet och enkelt. Där fanns bara några verktyg, ett bord, en stol och en säng. Geppetto var inte rik, men han var en god och vänlig man. Varje dag arbetade han med trä. Han gjorde stolar, bord och leksaker för barn. Trots sitt lugna liv kände Geppetto ofta en stor tomhet i sitt hjärta. Han hade inga barn och ingen familj. När han såg andra pappor leka med sina barn på gatan blev han både glad och ledsen. Han drömde om att ha en son som kunde kalla honom pappa. En dag när Geppetto gick genom staden hittade han ett märkligt stycke trä. Det såg ut som vanligt trä, men när han tog upp det hörde han en svag röst. Träbiten verkade leva. Geppetto blev först rädd, men sedan nyfiken. Han bestämde sig för att ta med träet hem. När Geppetto kom hem började han arbeta direkt. Han tänkte, jag ska göra en docka som kan vara som en son för mig. Han arbetade långsamt och noggrant. Han gjorde ett huvud, armar och ben. När han gav dockan ett ansikte log Geppetto och kände sig lycklig. Han gav dockan namnet Pinocchio. Namnet lät roligt och varmt, precis som han ville. Men snart märkte Geppetto att något inte var som vanligt. När han gjorde näsan rörde den sig. När han gjorde munnen verkade den le. Plötsligt öppnade Pinocchio sina ögon. Han började skratta och röra på sig. Geppetto tappade sina verktyg av chock. Han kunde inte tro sina ögon. Dockan levde. Pinocchio hoppade ner från bordet och började springa runt i rummet. Han skrattade högt och rörde vid allt. Geppetto blev både glad och orolig. Han kände kärlek, men också rädsla. Han förstod att detta inte var ett vanligt barn. Geppetto sa lugnt, Pinocchio, jag är din pappa. Men Pinocchio lyssnade inte. Han fortsatte att leka och skratta. Han visste ingenting om regler, ansvar eller lydnad. Trots detta tog Geppetto Pinocchio i famnen. Han bestämde sig för att ta hand om honom. Han tänkte, jag ska lära honom att bli en bra pojke. Detta var början av en lång och svår resa. Geppetto visste inte då att Pinocchio skulle göra många misstag. Han visste inte då att han skulle bli ledsen många gånger. Men han visste en sak. Han älskade Pinocchio mer än något annat. Och så började historien om en träpojke som ville bli människa.
Kapitel 2. Pinocchio lär sig världen. När Pinocchio vaknade den första morgonen i Geppettos hus visste han inte vem han var. Han visste inte vad världen var och han förstod inte skillnaden mellan rätt och fel. Allt var nytt för honom. Han såg sina armar, sina ben och sina fötter och skrattade högt. Han kände sig stark, snabb och fri. Geppetto vaknade av ljudet. När han såg Pinocchio springa runt i huset blev han först glad, men sedan orolig. Pinocchio rörde vid allt, slog omkull stolar och skrattade när saker gick sönder. Han förstod inte att hans handlingar kunde skada andra. Geppetto försökte prata lugnt med honom. Han sa att ett barn måste lära sig hur man beter sig. Han förklarade att världen inte bara är lek, utan också ansvar. Men Pinocchio lyssnade inte. Han sprang ut genom dörren och rymde från huset. Ute på gatan var allt spännande. Pinocchio såg människor, djur, affärer och barn som lekte. Han skrattade, hoppade och pratade med främlingar. Han visste inte att världen också kan vara farlig. Han litade på alla. Människorna på gatan tittade konstigt på honom. En trädpojke som gick och pratade var något mycket ovanligt. Några skrattade, andra blev rädda. Några trodde att han var ett monster. Pinocchio fortsatte springa tills han inte längre visste var han var. Han började känna sig trött och hungrig. För första gången kände han rädsla. Han ropade efter Geppetto, men ingen svarade. Till slut blev Pinocchio tillfångatagen av polisen. De trodde att han var ett farligt barn som gjorde problem i staden. När Geppetto fick höra detta blev han förkrossad. Han sprang genast till polisen för att förklara sanningen. Men världen var inte rättvis. Istället för att hjälpa Geppetto satte polisen honom i fängelse. Pinocchio stod ensam kvar. Han förstod inte varför hans pappa blev straffad. Han började gråta. När Pinocchio gick hem ensam kände han skuld för första gången. Han tänkte på Geppetto. Han började förstå att hans handlingar hade konsekvenser. Men han visste ännu inte hur han skulle bli bättre. Hemma i huset var det kallt och tomt. Pinocchio försökte laga mat, men han kunde inte. Han satte eld på sina träfötter av misstag. När Geppetto kom tillbaka, trött och hungrig, såg Pinocchios trasiga fötter. Istället för att bli arg hjälpte han honom. Han lagade Pinocchios fötter och gav honom mat. Pinocchio skämdes. Han bad om förlåtelse. Detta var första gången han verkligen försökte lyssna. Geppetto förstod att Pinocchio var som ett litet barn. Han behövde tid, tålamod och kärlek. Han bestämde sig för att skicka Pinocchio till skolan. Han sa att utbildning är viktigt för att förstå världen. Pinocchio lovade att gå till skolan. Han sa att han ville bli duktig och snäll. Geppetto ville tro på honom. Han hoppades att detta var början på en förändring. Men innerst inne var Pinocchio fortfarande impulsiv. Han ville leka. Han ville vara fri. Han visste ännu inte hur svårt det är att bli en bra människa. Denna dag lärde Pinocchio sin första stora läxa. Frihet utan ansvar leder till problem. Och kärlek betyder att bry sig om hur ens handlingar påverkar andra. Kapitel 3. Skolan och frestelsen. Nästa morgon vaknade Pinocchio tidigt. Han låg i sin säng och tänkte på sitt löfte till Geppetto. Han hade sagt att han skulle gå till skolan och lära sig läsa och skriva.
För första gången kände han att detta var viktigt. Inte bara för Geppetto, utan också för honom själv. Geppetto var redan vaken. Han såg trött ut, men log när han såg Pinocchio. Trots sin fattigdom ville han ge sin son en chans till ett bättre liv. Han tog fram en gammal jacka. Det var hans enda varma jacka. Han sålde den för att köpa en skolbok till Pinocchio. När Pinocchio fick boken blev han rörd. Han förstod att Geppetto hade offrat något viktigt. Han kramade sin pappa och lovade igen att gå direkt till skolan. Geppetto följde honom till dörren och såg honom gå iväg. På vägen till skolan kände Pinocchio sig stolt. Han höll boken hårt i handen. Han tänkte på framtiden och på hur glad Geppetto skulle bli. Men världen runt honom var full av ljud och färger. Plötsligt hörde han musik, skratt och applåder. Han stannade. Musiken kom från en dockteater. Många barn stod där och tittade. De skrattade och ropade av glädje. Pinocchio kände hur nyfikenheten växte inom honom. Han tänkte: jag går bara dit en liten stund. Skolan kan vänta. Geppetto märker inget. Detta var ett viktigt ögonblick. Pinocchio stod mellan ansvar och nöje. Mellan löftet till sin pappa och sin egen lust. Till slut gick han in i teatern. Han glömde skolan helt. När dockorna på scenen såg Pinocchio blev de chockade. De såg att han var som dem, men ändå levande. De ropade hans namn och välkomnade honom. Publiken skrattade ännu mer. Men teaterchefen blev arg. Han trodde att Pinocchio störde föreställningen. Han tog fast Pinocchio och hotade att straffa honom. Pinocchio blev rädd. Han tänkte på Geppetto och skolan. Han ångrade sitt val. När han började gråta förändrades teaterchefens hjärta. Han såg att Pinocchio var ett barn, inte ond. Teaterchefen släppte honom fri. Han gav honom några guldmynt. Pinocchio blev överlycklig. Han tänkte att han kunde hjälpa Geppetto med pengarna. Men han förstod inte faran som väntade. På vägen hem mötte Pinocchio två främlingar, en räv och en katt. De såg snälla och vänliga ut. De pratade lugnt och lyssnade på honom. Pinocchio berättade allt om skolan, pengarna och Geppetto. Räven och katten log. De sa att de ville hjälpa honom att bli rik. De berättade om en plats där pengar kunde växa som träd. Pinocchio lyssnade noga. Han tänkte inte kritiskt. Han ville tro dem. Innerst inne visste Pinocchio att något var fel. Men frestelsen var stark. Han ville ha ett enkelt liv utan arbete och studier. Han glömde återigen
Geppettos ord. När Pinocchio gick vidare kände han både glädje och oro. Han hade gjort ännu ett val som tog honom bort från skolan. Boken låg fortfarande i handen, men han öppnade den aldrig. Denna dag lärde Pinocchio en ny och svår läxa. Det är lätt att lova, men svårt att hålla sitt löfte. Frestelser kan få oss att glömma det som verkligen är viktigt. Och varje val leder oss antingen närmare eller längre bort från den vi vill bli.